Så, då ska vi se bara ett snabbt svep vad det här är för någonting. Kursplanering Go heter det, verktyget eller namnet jag heter. Det handlar, eller det går ut på att du i ett Google-kalkylblad har en lista över lektioner, start och sluttid för dem. Och sen har du beskrivningar för lektioner med en eller flera kolumner, liksom som, eller rubrik och en eller flera kolumner som berättar vad som ingår där. Det här synkas sen över genom lite fiffiga skript du kommer åt här i en Google-kalender. Som kan se ut så här för dig, där du kan liksom gå in och se vad som finns. Och sen kommer det synas för elever också, för du kan dela den här kalendern med elever. Jag visar här snabbt hur man kan dela Google-kalender med elever. Jag tar den här kalendern, klass 9b. Klick, settings and sharing. Jag tror att du behöver kryssa i den här make available to public. På det viset. Och förhoppningsvis har du ingenting hemligt i din lektionsplanering då, eller din kursplanering. Och sen lite längre ner här. Public URL to this calendar. Här har du ett kalender i som kan vara fiffigt att ha om elever liksom ska lägga in det i sin kalender eller sin telefon eller någonting sånt. Men förmodligen är det fiffigast att ta den här URL:en, kopiera och sen så lägger du in det i, nu ska vi se. Jag tar det här en annan webbläsare. Här har vi Edge. Kan se ut så här för eleverna. Det här är en Google-kalender. Utan att man har loggat in någonstans så får man upp det här. Du kan visa det här månadsvis. De kan kolla på varje lektion och se vad det är för planering och beskrivning på den lektionen. De kan liksom ha sitt veckoschema på det här viset. Program, då får du liksom lista med allting som ingår i planeringen. Här kan du också komma åt liksom beskrivningar för varje lektion om du vill det. Man kan skriva ut om man känner för det. Skriva ett program, det kanske inte var så smart. Så skriv ut en månad istället. Sådana funktioner som man liksom vill ha när man planerar lektioner och kurser. Vi ska se här då. Jo, men, och grejen är att du kan då sköta planeringen från kalkylblad. Du kan kopiera saker och flytta och ändra på ett enkelt sätt utan att behöva köra copy-paste på 100 ställen i en skolplattforms historia. Och när du ändrat på saker och en till länk så, där, så klickar du på uppdatera den här kalenderhändelsen så kommer det liksom gå ut till eleverna och i deras kalendrar, i deras telefoner och vad de nu använder för någonting. Kursplanering Go. Du får se i resten av videorna hur du liksom kommer igång med det och lite mer finesser hur man kan använda det. Hoppas att det är användbart. Ses, hej!